Hej och välkomna tillbaka till Run Players. Och det här är episod 3 av Sims Game. Kolla in de andra för att veta vad som har hänt. Ja, då kör vi. Okej. Det är Lisas superpower. Ja. Clubburger. Okej, vi ska ta sönder dem där. Därför de spanar ur dem. Pine. Nice. Nice and cozy. Nice and cozy. Finns det mer? Nej. I alla fall. Jag kommer ihåg hon gör det här. Så nice. Nej. Jag gör det här. Okej. Lycka. Okej, vad är han? Där är han. Nej, där. Nej, hon kommer. Eller han kommer. Där. Vad är tvungen så här? Okej, min special move. Nice. Men. Bara dö. Nice. Kör vi igen. Här. Simpson, nej. Okej, Peter upp här ska vi. Oj, ursäkta. Okej, nästa uppe. Nice. Okej. Okej, church. Det ska ta sönder. One hit liksom. Kom närmare. Kommer närmare. Nu är det igen. Bastard. Så. Skit i det. Nej, jag är färdig. Så. Nice. Bart. Där. Vi ska flyga upp ur denna. Herregud. Okej, försöker vi igen. Ursäkta för att jag stilla. Min iPad typ. Lisa! Jag glömde. Okej. Så, nu måste vi komma upp. Eller skit i dig, jag orkar inte styra dig. Man hör henne komma upp. Ja, där är hon. Lisa. Nice. Okej, kör vi. Skjuta några bastards. Okej, nice. Död. Okej. Oj. Okej. Herregud. One shot också. Jag såg inte den komma. Okej. Hur ska jag göra här nu? Okej, där jag då. Där har vi sin. Bang. Ja då. I banged your teacher last night. Okej. Så kommer vi upp hit. Nice. Safety first. Safety is number one priority. Eller vad det är han säger. Okej, öppnar vi denna. Okej. Oj, det var mycket lättare förut. Nej. Okej. Here's my graph.
Pang. Där uppe. Okej. Okej. I'm not the stupid one. Ja, det är den där... No, it sounds like a yellow Vad crown. var det hette? Oh my god, that sounds like a chainsaw. No, it sounds like a buzzsaw. Hey, Carl. Carl, ja. Someone? Sometimes I think it's because it's all we have left. Jag tänkte säga Clark, fast han inte Clark Carl. Och så sa jag inget. Kände mig för det. Nice. Där. Okej. Ja då. Sista. Ja då. Nice work, Mr. You green guy. Okej, vad är det? Där är det. Alright. Jag kommer ihåg den här banan utan till. Okej. Det kommer upp dit då. Det kommer inte ihåg utan till. Work is a privilege, not a right. Och vänta. Jag kan ta bort något här. Ska vi lägga 2 eller? Ja, det skulle man. Kan man komma upp nu eller? Ja, det kan man. Denna saker. Okej, nu ska vi komma över. Okej. Now you're dead. Dead bastard. Okej, nu tar vi. Pang. Ja då. Okej, någon news här. Okej. Elisa, ja. Okej. Okej, det här var för ihåg. Okej, jag ska bara göra denna för att jag måste gå. Jag ska bara göra färdigt denna saken. Först idag så spelar Sverige mot Italien. Alla vet jag som vinner, men ändå. Okej. Det var mycket svårare förut. Det tog typ några minuter. Jag är äldre. Okej, upp dit. Pang. Okej, nu går vi upp. Oj, jag skiner. Okej, det går inte längre. Okej, jag kommer ihåg det här. Ett par måste komma upp dit. Ja, skit i det. Okej. Flyg upp. You're making your leader very unhappy. Ja, okej, det kommer jag ihåg. Varför skiljer jag just här? Lol. Okej. Den ska vara här. Så. I leave everything to Carl. Okej. Save me, Lenny, and my friend Carl. Lenny heter han, ja. When you say that, I run a Thai cooking class tonight. Hey, me, but Okej. Carl. Och de ska kunna få oss. Kom Elisa. Och få hoppa ner. Så onödigt. Eller Ra! Ja då. Saved our lives. You kids are heroes. Yeah, we're gonna tell everyone we were rescued by, Homer's kids.
whose names are... Bart and Lisa. I can't believe you forgot our names. You've known us our whole lives. So, we're not thinking about you all the time, you know? Okej, nice. Finally. Det är det sista. Det här är epic liksom. Jag missade. Så ja. Vad är det han skjuter? Är det helikopter eller något? Jag har aldrig märkt det. Okej. You know. Okay, nice. Lisa, we did it. We destroyed the factory. Ja, det gjorde vi. 200 hardworking Americans out of a job. How are we supposed to feed our families now? Precis. You could retrain in a field with a brighter future, like daycare management or sports massage. But I've been a logger all my life. My daddy was a logger, and his daddy before that, and his daddy before that. Hey, great story. All I wanted was to destroy our delicate ecosystem. This is the thanks I get. I'm sorry, sir. You want me to have some goons rough up Al Gore? I like that. Nice, och det här var allt för den här episoden. Och vi ses i nästa. Hej då!